Det var den 18 november i år som Fredrik Olsson tyvärr gick bort, 92 år gammal. Familjen hade sedan en tid tillbaka fått beskedet om att slutet kunde vara nära, vilket det också var. I en ny intervju med henne så ger hon besked om känslorna en tid efter kärlekens död. Hur mår jag? Vad ska man säga? Det är väldigt tyst och tomt här hemma, men han har åkt in och ut på sjukhus och då har man varit van vid att han kommer hem så småningom men nu kommer han inte hem mer. Det tar sin tid innan det mognar i huvudet på en, säger skriv Malmqvist till Hent. Hon berättar även att hon mår bra och att uppdragen rullar på. I år blir det första julen utan sin älskade Fredrik. Barnen och barnbarnen samlas, men det tycks bli en lugnare jul. I jul blir det att man firar jul med familjen. Jag är inte en sån Ingmar Bergman julmänniska. Den där filmen som gick där de hade sånt julfirande som var överdådigt, jag tar det väldigt lugnt och har alltid gjort på jularna, säger hon till Hent.